Nu kommer man iväg. Dvořák får en bra start. Lobodin också bra med och Jaakko Ojaniemi kommer som en sprinter. Ojaniemi är bäst. Han är klart bäst. Han är etta i mål. 2 i mål. William Frulani, han slog Frulani den här gången och tiden är 10.59. I minus 0,3. Tänk om de hade fått den där plus en meter ännu segern. Och jag möttes i Götzis var 10-delen snabbare. Ja. Frulani har en lite sämre start än Nål där. Här börjar Nål bli, här kommer Sebrle upp också. Lobodins början är stark och italienarens finish är den bästa. Lite knyter det sig för Ojaniemi. Så här långt hade det blivit ett långt hopp av Mike Matse i Tyskland 7.43. Ja, och massor med övertramp hade varit också. Erik Nål bland annat. Dvořák också över. Och Jon Arnar Magnusson 7.29. Pogorelov, ryssarna 7.35. Och här kommer han. Han har potential för 7,5 drygt, va? Han fick ju en bra höjd, men sen en otrolig rotation och missar ju fullständigt nedslaget. Det är ju otroligt långt trots det. Ja, det är obegripligt. Vilken höjd. Jag har aldrig sett Jaakko Ojaniemi få en sån höjd på hoppet. Intressant landning kan man säga. 7.56. Sen finns Ojaniemi där med 8117 och över 8000 också. Johannes Lahti och Harry Sundell. Andra stöten Ojaniemi. Och nu blir det bättre. Det var bra. Det där är väldigt bra. Jättebra. Det var inget dåligt sällskap du läste upp, kan jag berätta. De har vi haft stor glädje av under många idrottsår. Jaska är alltså den 6:e finländaren som har klarat av 8000 poäng. Harry Sundell gjorde det år 1983 för övrigt med 1 poängs marginal. Ja, 15.37, det är godkänt. Men lite till gärna, för han har ju kapacitet att göra det. Men han håller på att lägga en grund här för en bra serie. Han har drivit 2 gånger. Ojaniemi och över 1.97. Och nu var det hans bästa hopp idag. Ett mycket bra hopp. Ja, ett 2.05 hopp nästan. Ja, det finns utrymme för det. 2.03 har han ju tagit. Favoriter till segern i det här hitet, Ojaniemi och Magnusson på banorna 6 och 7. Ja. Lobodin, han kan ju alltid tänja sig också. Från innanräknat Martino, Jurkov, Lobodin, Schleffli, Ojaniemi, Magnusson, Ambros och titta på J. Ojaniemi. Peräseinäjoen toive. Helt i en klass för sig efter löpta 150 på bortre långsidan har han redan passerat isländska vännen Jon Arnar Magnusson, och Jaakko Ojaniemi vet naturligtvis att det här är en av de grenar där han ska ta lurvigt med poäng, och han kommer flängande genom kurvan. Jon Arnar Magnusson är den enda som är nära och det går fort undan och han jobbar på med armarna, han jobbar hårt här, Jaakko Ojaniemi. Den unge mannen får i alla fall släppa isländaren förbi sig. Kämpa in i det sista. Och han störtar över mållinjen på en andra plats. Där är Lobodin 3. Segertiden 48.81. Och det blev över 49 den här gången. I det här regnvåta, lite klibbiga loppet för Jaakko Ojaniemi. Men i en fart kring det personliga rekordet. Lite bättre torde han vara. Ensin tämä vielä juoksu. Kommentoi tekniikkaa. Siinä näkyy molemmat sankarit. Joo, pikkasen eka aita Jaskalla ja jalka kiinni ja horjahti, mutta sen jälkeen lähti tulee ihan hyvin. Et Jaskalla tahtoo olla vähän, että on keinuu tuolla aidan päällä ja sivusuunnassa, mutta aika hyvää semmoista puhdasta juoksua. Tuossa näkyy noita Jukan ongelmia, että jää 3 aitaan peräkkäin kiinni ja sitten melkein kaatuu. På säkerhet. Hur gör man i en sådan situation? Nej, han ska chansa allt naturligtvis. Bra lyft i varje fall. Personligt rekord. Över 44 meter för första gången, och det är i en 10-kamp. Ja, jag gillar det här därför att nu ser vi några saker vi har sett tidigare här. Vi har sett Sini Pöyry gå till final på ett sätt. Vi har sett i varje fall att Åpe Karjalainen tog sig till slutfinalen bland de 8 också. Även om det inte var träff. Någon till. I likhet med Jaakko Ojaniemi så är det alltså riktiga internationella genombrott på toppnivå, och det är det vi behöver av våra ungdomar.
Hellis trestegskval idag också naturligtvis. Ja, det var inte så lätt att hantera det där. Nej, det var det inte. Och hon är ju en helt annan hoppare i år. Trots att de hoppade inte stav överhuvudtaget. Och här ser vi Jaakko Ojaniemi. Hoppar på 4.40. Den höjden klarar han mycket knappt, och mer än så blev det inte för Ojaniemi. Han skulle naturligtvis gärna ha fått hoppa 4.60 som i rekordkamp Italien 21.01. Erik Wahn är första man utanför. Och nu är det Jaakko Ojaniemi i sitt andra kast. 66-83 hade alltså Seveli en liten ökning. Oj, oj, oj! Det här är Jaakko Ojaniemi. Alltså han har sådana hävstänger så får han till det minsta i grenarna. Så smäller det direkt. Det är det här som är det intressanta med den här killen. Han är ju otroligt talangfull. Och han är ju mer än det, för nu är han världsstjärna också. Det här var intressant. Nu kan det bli personbästa. Även sammanlagt. Och det finns mycket att bättra på. Vid utgången ur sista kurvan. Väkeväinen löper mot mål som ohotad etta på 1500 meters loppet. Paolo Casarsa, Italien, blir tvåa här. Och Ojaniemi kommer inte att förlora så mycket åt stelnande Mike Maciej. Där kommer Lovodin upp och förbi. Och Ojaniemi närmar sig Maciej på slutet, och tysken är alldeles kaputt. Ojaniemi lägger sig också nästan på mållinjen han. Och Jaska blir femma. Ja, det är en fantastisk...